Hejsan alla glada festivalbarn, Linus Björnelo från Festivalpodden här som fortsätter jakten på den ultimata festivalölen. Det är tredje avsnittet och vi har testat Tuborg och Smålands innan vi nu kastar oss vidare för att se vem som är bäst. Och här har ni ställning och det ser ut just nu, Tuborg leder, men vi har ju många veckor kvar till festivalsommaren så det finns många öl kvar att testa. Ölen vi ska testa idag, den kommer faktiskt från ett tips via vår Instagram. Ni kan ju skriva till oss på våra sociala medier, vi heter Festivalpodden överallt, Twitter, Facebook, Instagram. Där har vi fått en kommentar om att vi ska prova Bellman. Och Bellman är ju då en svensk öl, gissar jag på. Jag har faktiskt lite koll på denna, men jag tror den är svensk. Bellman för fan. Och den är 6-procentig, vilket väl gör att den är en bra festivalöl på pappret. Just man vill ju ha de här lite starkare ölen så man kan få det här ruset. Men frågan är ju hur den här ölen klarar sig genom våra tre faser. Vi testar ju ölen i tre faser. Fas 1 är ju då den här iskalla, välkylda ölen. Här är alltså Bellman när den har varit i kylen i en timme och fått den här barkylan, den man inte riktigt uppnår på festival. Fas 2 är att vi testar den ur burken och då har vi gått ner i festivalmode, det vill säga vi har skakat den och ja, den är ljummen just för att den ska bli lite mer festivalig. Och sen har vi fas 3 som då är ju den här mardrömsfasen för mig, den tältvarma. Det vill säga vi har låtit den här ölen gå i mikron i 30 sekunder. Så det är de tre faserna vi testar Bellmans i, ja, och alla andra öl också för den delen. Men vi börjar ju enkelt, vi börjar ju hur den smakar när den är välkyld. Så fas 1, hur smakar Bellman när den är välkyld? Ja, men ja. Den har en liten sådär jobbig eftersmak. Jag misstänker att den beror på att den är 6%. Man får lite spritkänsla och jag gillar inte riktigt det. Men som öl med första klunken här, när den liksom når munnen, så känns den väldigt behaglig. Jag kan förstå varför man vill dricka den på festival och den aspekten. Nej, men som festivalöl betecknad i ett betygssystem från mellan 1 och 5 så skulle jag säga att den får en 3 faktiskt. Så det är en bra öl, välkyld. Och smakar den då när den är skakad och ljummen. Och precis som förra veckan har jag förberett den här lilla skyddet ifall det skulle spruta av bara helvete. Jag har ju skakat den här tag nu. Jag tänker också att jag använder den här ifall jag kan spy under den tältvarma fasen. Men som sagt, vi planerar att den här jävlen har varit i en väska på väg till en festival hela dagen. Den har skakats, den är ljummen och man sätter sig i campet och då gör man så här. Åh, jävlar i helvete. Jag kan ju säga att Smålands än så länge den ölen som har haft minst sprit. Porrigt. Det gick inte att skydda sig här, det spritade ändå åt alla håll. Men, hur smakar den då när den är skakad? Vi kör. Så det är någonting jag har lagt märke till i alla de här testen när man skakar ölen. Så det är precis som att man skakar bort den här eftersmaken av, ska man säga, av alkohol. Alltså det känns nästan som att, jag vet inte, det känns nästan som att det är bättre. Alltså håller jag på att göra något revolutionerande här? Det vill säga lära folk att man ska skaka en öl innan man öppnar den för att liksom höja smakerna. För att jag tyckte fan den var godare när den var skakad och ljummen än när den var välkyld. Jag skulle säga att det är en 4 faktiskt som skakad. Wow alltså, mycket bra. Ah, öl överallt. Skit i det, nu ska vi se, nu kommer den här värsta delen av allt. Vi ska se hur den smakar när den är tältvarm. Och jag tar fram min lilla förberedelse här igen. Jag var ju nära på spy förra veckan. Vi kör nu helt enkelt. Det är ölen. Tältvarm öl, nu kör vi. Det var helt genomvidrigt. Jag behöver inte förklara. Alltså, ni såg väl att det här var nolla. Som tältvarm öl är ingen höjdare. Det var alltså Bellman. Förlåt, jag är helt borta här efter den här lilla spieffekten. Bellman, som välkyld och skakad öl är den en väldigt bra festivalöl. Som tältvarm däremot är den inte bra. Den får ett slutbetyg på 7 av 15, vilket gör att den tar sig upp på en andra plats i den här tabellen än så länge i vilken som är den bästa festivalölen. Den kan ju stoltsera med att just nu var den bästa svenska ölen i alla fall. Bättre än Smålands. Skål för det, Bellmans. Bra jobbat. Tack för att ni har tittat. Vi fortsätter ju testa öl varje fredag. Ni kan subscriba på den här kanalen så blir vi jätteglada och känner att det är mer värt att göra detta. Vilken öl vi tar nästa vecka får vi se. Men ni får gärna ge tips på öl vi ska testa. Puss och hej!